I denne filmen skal vi se på hur vi kan gjøre følgende uttrykk mening. Så det er altså roten til 2 pluss roten til 2 pluss roten til 2 pluss prikk, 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 prikk. Der vi gjør det her uendelig mange ganger. Hva mener vi med det her uttrykket? Og her er grensverdet sentralt. Vi kommer til å si at, ok, dette per definisjon er faktisk slutproduktet av følgende prosess. Der vi kan si at vi börjar med 0, sen tar vi roten til 2, sen tar vi roten til 2 pluss roten til 2, sen tar vi roten til 2 pluss roten til 2 pluss roten til 2, og så fortsetter vi sånn. Og hele greia nå er at her ser vi at her har vi fått en talfølge. Vi kan si at dette er A0, her har vi A1, her har vi A2, her har vi A3, og så videre og så videre. Og frågan er nå, hva er grensverden til denne talfølgen? Det er det som vi per definisjon kommer å si at dette er. Så dette er faktisk like med lim n går mot uendeligheten, an, der an gjes på det her settet. Og det er et valg vi gjør. Ok, med dette valget så kan vi nå berekne dette. Og vi kommer dele denne prosessen i 2 steg. Det ene steget som er det første er et intuitivt steg, så intuisjon, der vi kommer til å få en ganske klart bild over hva er det som skjer. Og sen steg nummer 2 er det stringenta steget. Og med stringens i matematiken så mener vi at ok, da skal vi komme med et bevis for at vår intuisjon stemmer. Men hopper man det her intuitive steget, ja da vet man ikke hva man skal gjøre i steg 2 alls. Og det er en viktig poeng. Börja med å få et intuitivt grepp over hva det er som hender. Man kan si nyckeln här till att komma igång är att man kan se en relation mellan de olika termerna här uppe. Det vi kan se är följande relation. Det är att om man tar term nummer låt oss ta term nummer 2. Det kanske lättast att se det. Så ser vi att term nummer 2, det är ju roten till 2 plus roten till 2. Men roten till 2 är ju a1. Så detta är faktiskt roten till 2 plus a1. Vi kan ju även se här att a1, vad är det för någonting? Det är roten till 2. Men det är ju detsamma som roten till 2 plus 0. Så det är ju plus a0 där. Och sen kan vi se på samma sätt att a3 är, ja, det är roten till 2 plus detta. Men detta är ju exakt detsamma som a2. Och dessa relationerna här är vad vi kallar rekursiva relationer. Så vi har att term nummer 1 kan vi uttrycka här i uttrycket genom att använda term nummer 0. Term nummer 2 kan vi uttrycka genom term nummer 1 och term nummer 3 kan vi uttrycka genom term nummer 2. Så vi kan hela tiden uttrycka en term genom en formel som bara inkluderar den förra termen. Så vi ser här att om vi tar nu term nummer an plus 1, så vill den vara roten till 2 plus föregående term an. Så nu ska vi gå på det intuitiva här. Och i den intuitiva delen av lösningen så kan vi börja som följer. Vad om vi vet att an går mot ett tal l, då n går mot oändligheten. Vad om, så poängen här är, vad om vi vet detta? Vi vet inte det, men vad om vi vet detta? Då ser vi här att vi har en relation, så an, eller att följande kommer från en relation an plus 1 lika med roten till 2 plus an. Och det är att om an blir hur nära som helst och går mot l där n blir stor, ja då måste ju an plus 1 göra samma sak. Når n blir stor, så blir n pluss 1 stor, og an går mot l. Lille an her går også mot l, så dette går mot roten til 2 pluss l. Og for hverandre n, så er de like med hverandre. Så hva enn denne nærmer seg,
så måste ju denna närma sig samma sak, som betyder att vi har den likheten där. Och från den, och det här är ju en ekvation som vi kan lösa. Kvadrerar vi detta i båda led så ser vi att vi får l i kvadrat lika med 2 plus l. Detta ger l i kvadrat minus l minus 2 lika med 0. Här kan vi kvadratkomplettera eller använda PQ-formel eller experimentera oss fram, men ja, jag kan kvadratkomplettera det här. Vi ser att vi får l minus en halv i kvadrat, så får jag dra från en fjärdedel och dra från 2. Och då får jag här minus 9 fjärdedelar, som man kan ta på andra sidan, blir 9 fjärdedelar. Och vi får att l minus en halv är lika med plus minus roten till detta. Så att l är lika med en halv plus minus 3 halva, som gör att l är lika med 2, eller l är lika med minus 1. Och här har vi en ekvation där en kvadratrot ingår. Och som en del av lösningsprocessen så kvadrerar vi. Och det betyder att falska rötter kan dyka upp. Så när vi har fått de här två kandidaterna till svar så måste vi alltid undersöka om någon av dem falsk. Och då ser vi att om vi stoppar in 2 här uppe så har vi 2 där. Och här har vi roten av 2 plus 2, vilket är 2. Så 2 löser ekvationen. Minus 1. Okej, då får vi minus 1 här. Här inne får vi en etta. Och då får vi minus 1 lika med roten till 1. Det är inte korrekt. Och vi har fått en falsk rot som vi nu kan bortse ifrån helt tryggt. Så l lika med 2 är den enda, det enda talet som löser detta. Okej, vad vet vi då? Jo, vi vet att om an konvergerar mot något ändligt tal l, ja, då måste det talet vara 2. Okej. Så då har vi ju gått från egentligen att vara helt ovetande om detta till att, okej, vi har en ganska god idé om vad som händer. Men vi har inte bevisat det, för vi vet inte att den här konvergerar. Och låt mig göra en ta ett lite annat exempel nu, bara som en varning för vad det hemska som kan ske här. Om vi nu bara går utifrån att svaret är 2. Så jag suddar nu. Så vi kommer ihåg, enda möjligheten är 2. Jag kan skriva det här. L lika med 2. Enda kandidat. Så. Suddar vi här. La oss titta på en annan relation. La oss anta att vi har an plus 1 lika med an i kvadrat. Så här kommer alltså en varning. Och då kan vi se, okej. Vad om an går mot l, då n går mot oändligheten? Vad måste l vara då? Väl, på samma sätt som innan så ser vi att, okej, denna går mot l och denna går mot l i kvadrat. Så då får vi relation l lika med l i kvadrat. Detta är 0 minus 0 lika med l i kvadrat minus l. Så vi kan faktorisera, så vi har l, l minus 1. Och då ser vi att lösningarna här är l lika med 0 och l lika med 1. Vi kan stoppa in både här och se att det finns ingen falska lösningar här. Vi har inte gjort något steg här, vi har inte kvadrerat något, så det är ingen fara. Okej, då kan vi anta att, all right, då har vi en av de här två. Frågan är avgöra vilken. Men, tänk nu om a0 är lika med 2. Vad händer med den här processen då? Jo, då ser vi att a1 vill ju vara 2 i kvadrat. Vi kan ta 3, det blir kanske bättre då. a0 är lika med 3, då får vi 3 i kvadrat. a2 blir ja, 3 i kvadrat i kvadrat. a3 blir 3 i kvadrat i kvadrat i kvadrat, och detta blir ju 3 upphöjt i fjärde, och detta blir 3 upphöjt i åttonde, och så vidare och så vidare. Och vi ser klart och tydligt att här blir an-erna hur stora som helst, den bara växer och växer och växer, så dessa går mot oändligheten. Så vi ser här att det finns en möjlighet i de här processerna att, att de här ändliga kandidaterna, att de faktiskt inte gäller alls. Den tredje möjlighet, och det är att vi inte går mot någonting ändligt överhuvudtaget. Och den möjligheten finns fortfarande kvar här. Och nu måste vi försäkra oss om att det inte kommer till att ske. Så vi ska fortsätta nu i det här intuitiva och göra vår intuition
enda bättre. Och det som sker nu är ganska snyggt, tycker jag. Så vi sudder lite igen. Vi ska nu se på det som kallas en situationsbild. Så vi ska nu göra en grafisk representation av vad det som faktiskt sker här. Så jag ska nu rita ett koordinatsystem där två kurvor kommer ingå. Så först ritar jag den kurvan där. Och det är y lika med rota till 2 plus x. Och sen ritar jag en kurva här. Och det är y lika med x. Varför gör jag detta? Väl, låt oss se på vad som händer här. Först har vi värdet 0. Värdet 0 kan jag representera här nere. Jag kan ta en annan färg. Här har vi värdet 0. Vad händer med värdet 0? Väl, vi tar värdet 0. Vi stoppar det in i den formeln här och får ett nytt värde som då är roten till 2 plus 0. Det vill säga att vi stoppar 0 in i den funktion här, 2 plus 0. Det vill säga att vi går här upp till vi träffar denna kurvan. Vad gör vi sen? Väl, sen får vi ett nytt värde, a1, som vi har tänkt att stoppa in i den här funktionen ännu en gång. Hur gör vi det på figuren? Jo, vi kan gå till den här linjen y lika med x. Och sen går vi rakt ner där. För om vi nu hade värde roten till 2 här uppe. Och vi går hit ut till den rätta linjen här. Och sen går rätt ned. Så kommer vi till att träffa roten till 2 här nere. Då har vi fått det y-värdet ner på x-axeln. Okej. Okay. Så då har vi fått a1 här ned på x-axeln. Och vi är klart att stoppa in a1 i denna funktion här. Hur gör vi det? Jo, då går vi upp igen här. Till vi träffar kurvan. Och då har vi ju fått ett y-värde här. Som är roten till 2. Plus roten till 2. Vilket är exakt a2. Så detta var a1. Och detta var a2. Och nu vill vi upprepa detta. Nu vill vi att det här a2 ska stoppas in i den här funktionen så att vi får ut a3. Så då går vi ut här tills vi träffar den här diagonalen. Och sen går vi hela vägen ned hit. Och då har vi bara tagit samma y-värde och placerat på x-axeln. Så. Och då har vi a2 här nere. För att få a3 så går vi nu upp till funktionen där. Går hit till höger eller vänster. Och läser av funktionsvärde som då är roten till 2 plus roten till 2 plus roten till 2. Så, vilket är a3. Ska vi nu a4 så går vi in hit. Och sen går vi ned. Och så vidare och så vidare. Och sen går vi upp och fram och tillbaka och fram och tillbaka. Den här figuren kan jag förenkla. Därför att, titta nu. Summa summarum, alltså totalt sett så startar jag på mitt a0. Jag gick upp här till grafen. Jag traff värdet a1. Sen gick jag hit och då gick jag ned och upp. Men det strunt i det. Låt oss bara gå upp hit. Och vad gjorde jag sen? Jo, sen gick jag in hit och läste värde och dit och ned och tjo och hej. Så varför inte bara gå rakt hit bort och stanna här? Och sen går jag tillbaka upp till grafen. Och sen går jag tillbaka till diagonalen. Och upp till grafen. Och till diagonalen. Och upp till grafen. Och till diagonalen. Och upp till grafen. Och det vi ser här är att de här värdena an. De vill ju vara de punkterna vi träffar här. Så detta var a1. Detta var a2. Detta var a3. Och vi ser att de kommer närmare och närmare och närmare. Vilket punkt? Jo. Detta punktet där. Och vad är speciellt med det punktet där? Jo, det är ju exakt det punktet där. Vi kan skriva det i rött. Eller vi kan skriva det i vitt. Aha. Det är exakt det punktet där. Denna kurvan här. Är lika med den linjen där. Så det är exakt det punktet där. X är lika med roten till 2 plus x. Och det har vi ju löst innan. Och det vet vi är exakt punktet x. Lika med 2.
Så gjennom å gjøre en seg situasjonsbild, på engelsk kalles dette cobweb diagram, så ser vi klart og tydelig at vi kommer til å konvergere mot det skjæringspunktet der, altså x like med 2. Nå finnes det ingen tvivel, nå er vi helt sikre på at det er ingen oendelighet eller noe annet som dyker opp her. Så i neste film så skal vi se hur kan vi bevise gjennom bare å gjøre algebraisk rekning at vi faktisk konvergerer mot det verdet.